Hello! Välkomna tillbaka till mer Mad Max. Idag hänger vi i vårt stråhåll som... Alltså jag lovar, varenda avsnitt börjar så här. Jag måste sticka ifrån så att vi inte börjar varenda avsnitt här. Det vi gjorde i förra avsnitt i alla fall är att vi fixade den här carbonen. Det var någon bildel där borta som vi fixade så vi kan... den här bildelen, Mustang-liknande bildelen. Som vi fixade för att vi kan, så att vi kan bryta oss in i The Mall eller The Draw som är här framme, va? Det är väl här som är vägen in i The Draw. Jag tror det är det. Eller är det... Ja. Jag tror det här, vi stack upp hit någonstans och sen så typ så här kollade vi in och så var det typ så här världens fetaste jäkla så här Berlinmur som var där som man ska ta sig igenom. Och det hela känns väldigt hopplöst, men vi skulle i alla fall fixa den här bilen för att kunna göra det. Så det håller på att göra nu, vi håller på att fixa bilen. Men det saknas en uppgradering, gör det. För man kollar på Archangel så saknas det såna här babybars. Och det var det som problemet förra avsnittet, att jag försökte fixa den här babybars. För det är det enda vi saknar liksom, vi fixade bildelen och allting. Men då stod det liksom så här, klara uppdraget Wasteland Classic. Jag bara så här, jaha. Ja men, vi kan inte klara uppdraget Wasteland Classic, för det är det som är uppdraget vi klarar nu liksom. När vi klarar Wasteland Classic har vi allting. Så att det var jättekonstigt. Så jag undrade vad problemet var. Och det var några timmar sedan jag spelade in det avsnittet. Jag vet inte ifall någon har kommenterat så här lösningen. Men jag googlade i alla fall. Jag googlade för att hitta lösningen. Man skulle så här klicka upp de här då. Man skulle klicka så att de här var i. Och det var typ allting. Efter jag gjorde det så löste det sig. Och sen så ändrades vårt mission till... kan vi komma ut här från Archangels? Så här. Så ändrades vårt mission till att vi skulle drive to Gutgash Stronghold. Alltså... Här. Så att vi ska hitåt. Känns jätteläskigt. Det är ett stronghold alltså, så samma sak som vi är ju Jeet stronghold här, och där är Gutgash stronghold. Alltså det känns... Gutgash? Vem är det liksom? Jag är precis valt med vid Jeet och den snubben är ju skitläskig. I'm not gonna talk... Jaha, okej. Det är ditt problem, det är du som förlorar. Eller? Kanske jag som också förlorar. Man kanske så här vet vad man kan lita så här 14 kilo guld. Så vi är precis vant oss med den här snubben känner jag liksom. Och så ska vi sticka ifrån och dra ner till Gutgash. Känns lite skumt. Jag vet inte. Här har vi ett camp också. Maggot farm parts. Alltså vi har så mycket kvar att göra i området. Jag känner mig dock rätt sugen på att attackera Top Dog Camp. Alltså helt seriöst. Det känns som den största YOLO någonsin. Det är tre stjärnor svårighetsgrad. Alltså vi kommer tokdö så jäkla hårt. Men hur coolt vore det inte att ta Top Dog, eller ta vinna Top Dog Campen? Alltså helt seriöst. Det vore så coolt. Så jag känner att vi kanske borde försöka göra det. Ifall vi chillar med Gutgash till nästa avsnitt eller någonting. Och så bara drar vi en YOLO-attack. Och bara försöker ta Top Dog Campen. Ska vi göra det? Alltså jag känner det. Kan vi fylla på vårt vatten någonstans? Så gör vi det först. Här har vi en liten blå vattenprick. Vi kanske ska köra ut hit. Fylla på vårt vatten. Fylla på vår hälsa. Så bara drar vi och försöker ta Top Dog Campen. Alltså det vore så coolt. Då får vi det jag gillar med att man får, när man tar en sån här Top Dog Camp så får man en ny färg till bilen. Så vi inte behöver vara så här rostig färg längre. Det är det som jag känner mig fett taggad på. Hello! Åh jäklar vad du fick åka! Stackarn! Hej! Hörru, kan jag rycka ut i bilen eller? Klart vi kan det. Nej! Jaha, ja, det här funkar inte så jättebra. Jag tänkte rycka ut dem i bilen men den ville inte det. Ja, det är trasigt. Rak. Nej så. Nu kommer du kompis. Kan vi ta den här killen också? Sådär ja, nu är jag jäklar. Vilken vacker explosion. Gudars. Kan vi ta och rycka upp den här bilen? Nej, så tar vi och drar den. Kom då. Kom då. Ah, det här går jättelångsamt, men det går framåt. Åh, det knakar något extremt. Nice. Måste vi plocka upp det här själva eller kommer vårt scrap crew göra det? Nej, vi måste göra det själva. Såg jag skakade så otålig. Alltså han är lite nojig. Jag förstår dem dock. Vi befinner oss mitt ute i den här hemska öken och alla försöker döda. Jag skulle också vara lite nojig. Kan vi bara kolla vatten, den ligger rakt ner hitåt. Alltså betyder det att man kan få, det är en liten vattenprick bredvid den. Betyder det att man kan hämta vatten där? Jag är inte helt säker, jag hoppas det, för vi är tomt. Alltså helt tomt. Vi kunde inte ens ge lite vatten till någon sån här snubbe som gick runt och bad om det förra avsnittet. Oh my god, vad hände? Vad hände? Oh, jäklar. Okej, vi lever eller? Men vi måste nog reppa bilen lite. Vi behöver definitivt reparera bilen. Så ifall jag ställer dig här kompis. Du fixar bilen. Jag går ut och boxar ner de här snubbarna. Tar vatten. Jag tyckte jag hörde snubbar.
Jag hör fotsteg. Jag gillar inte att höra fotsteg. Hur är det man kommer upp hit? Tog jag fel ingång? Jag tror jag ska runt här. Alltså jag har ingen aning vad det är. Det är en liten sån här blå... Asha! Åh, jäklar, många de är! Ah! Aj! Ska inte boxa mig, kompis. Ska inte boxa... Han är så här gulmålad. Det betyder att han är så här jättesnabb. Det är väl de som är snabba där. Aj! Ska inte boxa mig, kompis. Alltså, de är så köra nu. Åh, jag kramar dem! Kram! Ah, stackaren! Vad du med? Håller du på med liksom? Okej. Det där hände precis. Ska vi scrap-sakerna så de är lite sånt. Tre scrap. Lätt värt. Kolla här. Här är värsta basen och allting. Åh, det är vatten här. Ja, okej, så att det betyder att man kan hitta vatten i här alltså. På sådana här områden. Grymt. Och här är en sån här Project Park Grace Moise. Vad är det för någonting? Det är... scrap. Åh, det är den som är jättebra som man får varje gång man är offline. Vi har 2 av 4 på den alltså. Satan, vad nice. Här är några inlåsta saker som inte är inlåsta längre. De har gnagat sig ut, antar jag. Okej, så här är alltså sista scrappen. Så att en, jag antar att en sån här gul hand på kartan, alltså en sån här, det är bara så här, ja det står ju till och med scavenging location. Så det är bara scavenging. Och sen ifall det är en blå grej, så betyder det att man kan hämta vatten också. Perfekt, då vet vi det. Då tar vi och fyller på här. Jag hade tänkt att ta gasdunken, eller bensindunken som var till höger om oss, men jag kommer på att det inte var över, för vi har ju uppgraderat vårt jäkla stronghold, så vi får gratis bensin varenda gång vi kör in där, så att det är perfekt. 10% extra vatten också. Då sticker vi tillbaka till vår lilla polare. Alltså, ska vi gå och snacka med Griffa först? Jag tror det är bäst för att göra det, för då kan vi få lite uppgraderingar till max. Vi kan uppgradera typ hans hälsa och sånt, ifall jag förstått det rätt. Men vi har inte pratat om honom på typ ett halvår, så vi sticker till Griffa, uppgraderar max, ifall det funkar alltså. Och sen så drar vi upp pajar Top Dog Campen. Alltså det känns så jäkla brutalt, men jag känner mig taggad. Och bara ta ner en hel Top Dog Camp. Hur coolt var det inte det liksom? Det är så jäkla häftigt. Ska man bara så här klättra upp för berget här eller? Jaha. Alltså den här Griffa, han är riktigt jäkla speciell. Han är alltså tagit sig tiden att måla alla de här gubbarna här. Nej, så han är på att repa bilen. Jag vet inte, men... Okej. Okay. Har ni sett att färgerna blir helt annorlunda nu, Griffa? Alltså den här snubben är... Det är någonting konstigt med honom. Han har övernaturliga krafter eller något. Alltså vad är det som händer? Jesus, hello? Hur är läget? Once you had everything. Purpose. Love. Family and friends. They ripped it all from you. You drifted far from what you were. But you still lie inside, dormant, waiting to rise again. No, this is what I am. Maybe not. Perhaps you fear him you carry inside, that he'll hurt you with his weakness. Enough. Very well. Let's have a peek what you've hidden within. Come out. Alltså den här snubben är så konstig, men alltså han, ja, jag gillar honom. Han blåser lite grejer i vårt ansikte, så får vi så här coola grejer här då. Increase max ability to remain in fury mode longer, det är rätt nice. Här kan man få mer ammo när man lootar, det känns som den vi måste ta. Alltså vi är 16 stycken poäng, hur mycket det här, vi tar en till sån här då. Use weapon längre. Och här kan vi får mer HP, vi tar den. Mer shack. To increase max legend level. Klart vi tar en sån, ta 2 stycken. Här får vi mer vatten. Här får vi mer scrap när man lootar, dubblar vi den. Tar man mindre bränsle, behövs inte, för vi får ju bränsle så lätt när vi bara går in i stronghold. Här mer damage, alltså när vi boxar någon. Vi tar mer legend level. Scrap kan vi, en sån här unlock scrap kan vi inte ta. Jag kan inte ta mer HP. Det är fortfarande 8 poäng kvar. Kanske vi ska chilla lite att vi ska kunna uppgradera dem ännu mer, för de är ju låsta, vi kan inte gå vidare. Men det finns ju fortfarande fler poäng man kan ta där. Här får man ju vatten, vi kan ta en till sån. Sen tror jag det är bättre att vi väntar lite med resten. Alltså mer HP från mat känns inte jättenödvändigt. Vi käkar inte mat så ofta. Nej, okej, okay, nice. Måste vi använda upp alla? Jaha. Okej okay då, det säger jag. Okay, deliver more damage when using a melee weapon to remain in fury mode longer.
to use a melee weapon longer before it breaks. Vi tar 2 på den och 2 på den. Confirm. Nice. Satan vad grymt. Alltså Griffa. Så jäkla hjälte. Kolla, vi levelar massa grejer. Jag vet inte ifall det var värt att ta sån här legend level, men jag hoppas att det var värt det. Ifall det är någon som har koll på hur man vad heter det, gör för att kunna låsa upp så här de andra uppgraderingar så man kan gå ännu vidare med och typ så här få ännu mer ammo och sånt när man lootar, så kommentera jättegärna, jag har ingen aning. Men Griffa, han är en skum snubbe, men han är cool. Jag gillar honom, en häftig karaktär. Han pratar väldigt coolt och sen när man går nära honom så bara hela himlen blir så helt annan färg och allting. Alla gubbar borta från väggarna nu också. Nej, vad konstigt. Alla gubbar borta från väggarna. Alltså, någonting är riktigt fuffens med den här snubben. Men han är trevlig. Okej. Det är top dog camp. Ni ser det där framme. Ni ser statyn. Let's do it. Vi tar och gasar lite i full fart. Och bara springer in och bara boxar dem rätt in i lätt. Okej, det är planen. Vi har ingen mer plan än det. Vi ska leta, just, vi ska leta underground entrance. Det var ju någon som vi pratade med i förra avsnittet som sa att det fanns en hemlig underjordisk gång dit. Vi går och kollar för att vi kan hitta den. Ifall vi inte gör det så ger vi upp på det. Men det vore värt i alla fall att kolla ifall vi har möjlighet att hitta den. Det känns värt att kolla in det liksom. Så det gör vi. Det gör vi till att börja med. För att hitta någon liten sån här tunnel eller något. Alltså det stod bara underground entrance. Åh nej. Okej. Jaha. Ja, det var det. Körde på mina. Så långt kom vi liksom. Vi har inte ens kommit in i Top Dog Camp och det redan ligger spränga bilar. Det är så jäkla sämst. Alltså, jag kollade inte på kartan. Jag tog bara snabbaste vägen dit liksom, så körde jag på ett minfält. Jaha. Okej. Okay. Ja, det sög ju hårt. Jag har hållit hoppet på bilen så det får räcka. Okej, okay, då får man definitivt hålla lite mer utkik på kartan alltså. Pro tip. Nu har vi lärt oss det. Här framme har vi det. Åh, det är så jävla läskigt där. Det är en top dog camp. Det är ju läskigt som helst där. Det stod också någonting om att det finns inga minor utanför, hoppas jag. Det stod också, se till ifall ni ser någon hemlig underjordisk gång eller något. Alltså. Men det stod ju någonting om att det fanns ett hemligt lootområde bakom arenan. Så vi får hålla utkik efter det också. Åh, camp alerted. Oh my god. Bakåt. Stick. Okej, vi lever. Vi ligger inte bra till dock, men vi lever i alla fall. Alltså, vi måste hitta den här underjordiska gången. Vi kommer dö annars. Jag vet inte vart den kan vara, alltså. Här kanske. Nej. Här. Jag vet inte. Jag har ingen aning, alltså. Ska vi hitta en underjordisk gång? Jag hoppas inte det är någon som kommenterade det på förra avsnittet, för jag vet inte, jag kan inte läsa kommentaren. Jag har inte laddat upp det. Det är bara några timmar sedan jag spelade in det, så att vi tar bara gör det. Vi tar bara YOLO in och bara river ner allt det. Det känns ju som lite hela... Alltså, vad är det här? Det här är inte okej, hörni. 14 snipers, och de bara såhär, gud, här ska skjuta dem på oss. Här kanske. Det kanske finns så hemma inne i här? Såg du något? Kolla här! Är det här stället? Ja! Det här kanske är ingången. Lie low here. Ah, vad var det där? Aj! Vad var det där? Vad hände? Kan vi krypa in här? De skjuter! Clean up crew, nice. Är det här underjordiska gången? Jag är inte helt säker, alltså. Jag hoppas det. Åh, jäklar, tjena grabbar, hur är läget? Aj! Vad gör ni? Jag tror vi är inne. Inte available in logbook. Ja, vi läste det förra avsnittet. Det är någon brinnande bil. Den ser ashäftig ut, men... Collect loot. Är det här ingången, alltså? Gjorde jag rätt nu? Jag vet inte. Jag är lite osäker på vad som händer, men jag tror vi hittade hemliga ingången. Det måste ha varit det, alltså. Vi tar och klättrar upp här. Vi tar och smyger oss på. De har ingen aning. Eller? De vet kanske. Åh, jäklar sniper! Hoppa! Okej, vi ska ta det så jäkla hårt. Hoja! Åh, vi är inne i lägret. Åh, jäklar, det är inte bra, hörni. Det är inte bra någonstans. Åh, det är Fury Mode. Okej, vi måste döda de här snubbarna. Alltså,
allt eller inget, kände jag. Jag har en sniper som siktar på oss. Alltså vi ligger så illa till, ni vet det va? Alltså ni vet det va? Det här är inte bra någonstans. Åh, så jäkla illa. Ifall ni får upp en sån här shield-punisher, då måste vi använda den alltså. Alltså vi dödar de här snubbarna så hårt och vårt HP är fortfarande bra. Men... ja... alltså vi kan inte luta riktigt, eller kan vi? Vi testar. Collect loot lite snabbt. Vi tar den här skiven. Vi testar luta allt, för det är, vi vet inte hur många mer chanser vi kommer att luta allt där sen. Akta sniperskotten. Ni ser rött, det är det som är när vi håller på att bli söndersnipade. Så vi kollar för vi kan se vart snipern står. Där ser en snubbe där framme. Han är dock gul. Ser ni snipern? Ha. Är det han som står där på andra sidan va? Ja det är det, ja det är det. Ja. Kan vi ta det här shotgunskottet här då? Kläck ut. Kan vi skjuta honom då? Vi når inte, aj då. Jag tror inte det i alla fall, vi fick inte upp någon sån här vit grej så att... åh här, kolla här, vi tar den här, vi tar den här. Vi tar den här, du din jäkel, du är så död. Du är så död och så bara langar den på honom där. Aj ja, ja han dog så jäkla hårt. Ingen chans i världen att han överlevde det där alltså. Klockret, vi tar en till sån här då. Vi tar med sen. Jaha, det här var inte... ha, vår väg tar slut här alltså. Nej, nej, det gör inte alls, kolla här. Jag skojar bara. Så ja. Nu är jag. Såg ni att det fanns en Scrolls Insignia där uppe, by the way? Vi testar langa. Ni ser den där va? Kan vi försöka förstöra den på något sätt? Fick vi den? Nej. Ja, vi tar med oss en sån här. Jag tror vi kanske kan. Vi ska kasta den här på dörren. Ja, där står någon snubben och väntar på oss. Hallå? Har vi den här? Tjofs! Fyra insignier finns det. Alltså ni ser ju, det finns en insignia precis där. Men jag vet inte hur vi tar den. Ska vi... kan inte det komma typ så här? Ja. Åh, det var jätteäckligt. Åh, sniper! Okej. Okej, vi dodgar honom, hoppas här. Vi hoppar jättejobbigt. Och så bara skjuter den i lit. Oh, jäkla vägna blev! Det är ingen chans. Så jag älskar spelet. Det är så jäkla grymt. Vi har 400 scrap, vi kanske kan uppgradera max lite. Jag tror det här är vägen upp till scrap, eller till insignat förresten. Vi kollar. Ja, ah, det är det. Ja, det är här uppe den var. Här, nice. Jag vill se till att inte missa något också. Jag vill gärna ha 100% lootet på det här stället. Det var coolt. Vi måste dock hitta den här arenan och sen kolla bak. Det stod så här hemligt lootställe bakom arenan. Jag vet inte riktigt vad det kan betyda, men... vilken arena liksom? Vi får leta upp det. Här har vi en sån här bro vi måste sänka. Kan man... jaha. Nice. Hello boys! Hur är det läget? Vem ska skjuta först? Jag skjuter dig. Okej, okay. Shield Punisher. Vi går fram och tar honom. Nice. Han lever! Kan vi ta... nej, vad hände med den? Den pajade. Eller? Vad hände med epokrypten? Åh, den jäkla köttklubba! Åh, vi ligger illa till. Åh, vi ligger riktigt illa till. Vi kommer inte överleva det här. Vi måste springa. Spring. Kommer de jaga mig? Jag vet inte, vi klättrar upp här. Vi har inget HP kvar. Vi måste dricka. Hinner vi? Okej, okay, han kommer. Nej, ner med dig. Okej, okay, du är nere. Nästa kille. Alltså, det är jättefett, men... ner med dig. Okej, okay. Och nästa kille. Vi måste få HP. Vi kan inte... Aj. Ner med dig. Vi måste ha HP. Vi har inget HP alls. Ner med dig. Alltså, det här känns som det här är sämsta fighten någonsin. Alltså, vad är det här liksom? Ner med dig. Jag är så jäkla feg. Skjuter dig rätt i lillet. Ladda. Skjuter dig rätt i nillet. Det är så jäkla fegt där. Dricker lite vatten. Slår dig rätt i nillet. Aj. Ner med dig. Ah, nej, putta ner mig. Nej, det här är inte okej. Vi tar en sån här. Hoppa ner så ska jag slå er i den nillet med köttklubban. Kom då. Oh. Nej, jag blir sparkad. Åh, ta det. Dö, snälla dö. Tack, döda honom, Shield Punisher.
Vi borde inte leva, så vi måste dricka vatten. Skit, det kanske kommer back up eller något. Bara halsa. Ja, det är så inte okej, okay, alltså. Vi borde inte leva. Ni vet om det, va? Det här var den fegaste fighten någonsin, men det funkar ju. Det funkar det, vi bara sprang tillbaks. Och tog dem en för en och klättrade upp i stegen. Det funkar ju. Jag känner mig hemsk, för det var jättefegt, men... Det funkar det. Jäkla klockret. I alla fall, allt för del 1 utan det här top-down-campet. Alltså, det här var ju helt galet. Titta hur vi ska lyckas överleva att ta hela. Vi har redan dött och säkert kommit halvvägs typ. I alla fall, glöm inte att trycka på like om det. Så syns vi i nästa avsnitt av Mad Max.